Tja då, vi ska köpa en dator då. Alltså det är väldigt så här spontan köp nu. Min brorsa bara, köp en dator då. Jag bara, okej. Jag skiter i. Jag har haft den där burken i 4 år snart. Nej, jo, eller? Nu jag tror det. Jag har ingen. Jo, eller i augusti nu i år så blir det 4 år. Ja, men det är 3,5 år då. Har jag haft den här datorn, men den är riktigt sketen. För er som vet och känner mig väl så vet ni att den här datorn är helt värdelös. Så jag får bedra mig, så ska vi bara dra iväg och köpa lite datorer. Vi ska bygga datorn själv. Jag vet inte om man bygger en dator. Jag är inte bra på datorer och sådär, men du kan tydligen lite sådär, eller? Ja, jag har byggt lite i skolan. Jag vet inte fan om jag är. Vi drar och köper en dator nu, vi får se hur det går. Det kanske går lite hur som helst, men hoppas väl på det bästa. Plonka, bra, keps, mobil, let's go! Nu sitter vi i bilen på väg till, vart ska vi dra? Net borta vid Slagsö, där köpte en gamla dator. Ja, jag köpte min gamla dator. Men nu ska vi köpa delar till en dator, inte färdigbyggd. Nej, eller man kan köpa dator delar också, men ja. Så dit ska vi nu. Thought about this too much. What's there left to say? Throw your stones the river. Like me, it drifts away. I would watch you stare. I would watch you stare. Oh, but there's no one there. We can figure this out. Okej, vi är framme. Net, Lagerkopp. Vart är vi någonstans? Botkyrka någonstans. Ja. Lagstängen, ingen aning. Ja, ingen aning. Skitsamma. Vi ska köpa en massa datadelar, fast och skit här. Ja, det kommer skit. Jävla, nu ser det ut som jag gråter, men det blåser jävla mycket. Skitsamma, vi ska vinna nu. Ha det bra, hej. Vi ska köpa mycket grejer, så... Kolla hjulet, fuck you. Kolla hjulet. Nej, det är fan pratigt. Är det? Men skit i det. Ja, vi ska köpa skit mycket grejer, så det är bra att ha en vagn, liksom. Det kan bära på allt. De säljer fucking Nutella på... I... På den tar jag, ni fan Nutella överallt, alltså här också. Okej, men seriöst. Jag tror fan det, var det inte här Falle var när han köpte sina grejer? Jag tror fan det också. Sin farsa. Det är säkert det. Alltså jag kände ju så här, tvn jag köpte för typ 2 veckor sedan, den räckte inte riktigt till. Så vi tänkte kolla på en till tv. 17 990. Nej, det var ganska, det var ganska billigt. Vänta, har du ingen dyrare? Här kommer vi in i mina prisklasser. 24 990. Är det någonting att hänga i julgranen? Det är billigt, för billigt. Ja, det är bara en 65-tummare. Det är för lite, eller hur? Ja. Ja, jag vill gärna ha typ så här 70+. Och sen eller så bara kör man direkt på 100 tum bara. Ja, eller bara en bio. Special. Ja, en bioduk. Ja, vad fint det liksom. Ja. Säljer fucking ostbågar här. Jag säljer allt. Alltså, jag är sugen på det. Jag köper datordelar. Köper datordelar och sen bara ostbågar, fan vad random. Det står vigatikorten, jag vet inte riktigt vilket jag ska köpa alltså. Jag vill ha 1080, det finns inte 1080 här. Så, hittar du något eller? Nej, det är samma moderkort. Moderkort, okej. Men... Ej, processor, är du helt inne på det där? För det finns ju 2 här. Okej, så det som händer är att de har inte processorn jag behöver här. De har ett grafikkort, 1080 som jag behöver. Och, men de har inte processorn, så det jag ska köpa är en hårddisk, 2 TB, grafikkortet och så köper jag chassi och en SSD hårddisk. Det köper jag här och sen imorgon köper jag moderkortet och vad var det mer? Processor. Och med så här fläktar och grejer tar jag också imorgon. Det tar imorgon också. Ja, för ja, det blir bättre. Så vi tänkte kolla på någon chassi nu. Ja, Cooler Master. Fuck you. Jag tänker någonting i den här stilen. Ett svart och så är det så här lite ruta här. De måste in. Jag vill inte ha massa så här bling bling shit. Det här blir bra. Vad säger du? Jag tycker så här, ja, rent. Stil rent är fanns bäst typ. Ja. Vad är det för jävla Marabou? Jag vet inte, det är lite fyrkantig. Ja. 150 gram typ. Ja, kom nice. Ja, vi vill nästan testa. 360. Ja. Nej men okej, allt det här gick på
8608. Vad köpte du? Typ tre saker? Jag köpte bacon. Jag är lite rädd att grafikkortet ska flyga av här, men det borde vara lugnt. Du håller i 16 GB RAM-minne. Två stycken 8 GB. Jag köpte någon sån här grej som man tydligen ska ha på sig när man bygger datorn, för det kan vara bra. Annars pajar skiten. Köpte ett chassi. Vi köpte ett 1080 grafikkort, 8 GB. Och så köpte vi lite baconchips. Så det blir skitnice. Imorgon ska jag köpa resten av delarna. För att De hade inte allt här. Nu är vi inne i mitt rum här och det är dag nummer två, alltså dagen efter jag filmade igår liksom. Och nu har jag köpt allting jag behöver till datorn. Vi har allting här, jag har inte så jättebra koll här. Men ja, skitsamma. Här har vi alla datorgrejer vi behöver och där har det varit i chassit. Det är bakom här då. Ja, där är chassit. Och helt ärligt, jag vet inte riktigt hur chassit ser ut, men jag tror det är bara det är så här svart, clean med något lite nice fönster så här. Det här behöver man ju typ, man ska ha en påse när man bygger datorn, jag vet inte varför. Vi har allting och jag är live just nu på Twitch också. Vi ska streama när vi bygger datorn, så det är skitnice. Och för er som såg det här live, ni är kings, lägger. Det här kommer att ta ett tag. Så vi får se om det blir någon timelapse. Vi kommer filma liksom allt på Twitch också, så det kommer komma från highlights från streamen. Vi så här kommer filma lite under själva gången. Ja, precis, det kommer vi också göra. Yes. Så det blir skitnice. Det här kommer bli super, super, super. Den här datorn. Jag säger bara ett ord. Ja. Monster. Ja, så jag, ni får gissa i kommentarsfältet vad det gick på. Innan vi börjar vill jag bara säga att ingenting av det här är sponsrat. Jag har köpt allting själv. Men det är tack vare er. Utan era donationer på Twitch, utan er, ja, med allting, så hade inte jag kunnat köpa det. Så jag vill bara tacka er alla som kollat på mina stream, som har donerat och allting. För det är tack vare er det här är möjligt. Så stort jävla tack till er. Och nu kan jag egentligen liksom bygga en monsterdator. Okej, jag vet inte, det kanske inte är en monsterdator. Jag ska säga lite vad det är datorn. Vi har ett GeForce GTX 1080, 8 GB. Vi har en i7-7770K. Vi har 16 GB RAM från Corsair. Vi har ett moderkort från, vad är det för kort? Nej, det är alltså Asus. Ja, det är det här. Jag vet inte riktigt vad det är, men det är tydligen jävligt bra. Vi har en, vad var det här för någonting? Det är en Be Quiet Dark Power Pro 11, 550 watt, 80 plus platinum. Fullmodulärt, skitbra grejer. Vi har 2 terabyte hårddisk och sen har vi en 250 gigabyte SSD hårddisk också. För att det ska kunna gå lite snabbare liksom. Och sen har vi ett chassi, jag vet inte riktigt hur det här chassit ser ut. Så det här ska bli en liten surprise, så det ska vi bli kul. Öppna upp ett titt. Det gör vi, så vi ska bygga datorn här on stream. Det här kommer ta ett tag, men det ska bli jävligt kul. Det ska bli jävligt kul här. Så vi öppnar upp. Bra. Okej, okay, det här är chassit, det var fan jävligt snyggt. Det här var klint, det var klint. Ska vi ha fötterna här eller? Okej. Det är så här. Tom, vad händer? Vad händer? Det är 1600 pers in i streamen, det är fan sjukt. Det var fan, jag tror aldrig jag haft så mycket. Jo, det har jag. När Anomaly raidade mig. Ey, Bobby Gaming, $2! Jag har köpt allting förutom en grej. Och vi glömde köpa en processorkylare typ. Jag trodde det ingick i själva processorn. Så du, till er som filmar, du ska dra och köpa nu. Drar och köper. Ja, och jag och Alfsig börjar bygga på datorn. Yes. Så du är hemma typ en halvtimme, då är det lugnt. Så det var en tabbe av mig och hela chatten sitter 1900 pers sitter och fucking garvar. Och till jävla dum jag är alltså. Det är nice, alltså jag är dum. Jag köper det, jag tar det. Ja, men jag rullar iväg då. Ja. Ja, nu har vi kopplat i, vad fan är det, kylaren, och jag var tvungen att åka iväg och köpa ett. Det är för kylaren. För vi hade glömt det. Så moderkortet är i, processorn är i, RAM-minnen är i, processorkylaren är i. Vi har lite gott och blandat i den här burken nu.
Jag har inte gjort så mycket. Jag har filmat lite, druckit lite kaffe. Beskedet ska bli där och där, för det går typ inte. Så moderkortet sitter inte så jättebra kanske. Jo, det gör det. Det borde funka. Ja, men det är ju fint. Ja, så jag vet inte, har det kommit upp hälften kanske? Ja, alltså folk som kommer se det här, som kan datorer, kommer ju spy. De kommer bara, jag vet inte, det är inte cringe, det är... Eller det är såhär, det är typ jobbigt att se på ens känslor. Ja, precis. Nu håller vi på med lite kablar här. Jag vet inte riktigt vad det är för något. Det ser bra ut. Ja, vi är live här, så chatten, nu spammar ni på här. Vi har en cam där uppe. Vi har en cam här också. Det är ju här. Det är pingen som är in där. Där har vi chatten. De hälsar. Ja, vad ser camen här, Samuel? Va? Vad ser camen här? Den är... Ser man datorn bra där? Ja. Ja, nice. Men vi bygger för fullt, eller? Ja, det är mest de två. Jag vet inte, alltså, hur man ska bygga tre pers på en dator egentligen. Alltså, men skitsamma. Ja, jag går och lägger den. Hej då. Vi ska öppna grafikkortet nu. Det här har jag fan längtat efter. Jag tror ni också gjort det. Ja, du kan. Oj, kolla den här lådan. Ja, det här är good shit, alltså. Riktigt jävla bra. Ja, jag snor den här boxen. Ja, gör det. Nej. En låda. Nu, här, vänta. Åh, vad det luktar nytt. Doftar, Samuel. Inte luktar. Okej. Ja, men vad fan är det för problem? Det där. Åh, vänta, det är här nu. Oj! Tappa det inte. Lägg det lite längre in. Ja, okej. King. Ja, jag vill inte pilla på det här. Jävla grej, alltså. Alltså, så jävla... På den här plats. Det är så stort. Här snackar vi. Stor e-penis, Samuel. Ja. Men det är fan bra skit. Oh my god. Vänta, är det en... Chilla. Åh, kolla här. Oj. Vänta. Badass fucking monsterdator. Vilken på, eller? Yes, allt är på. Här då. Bra. Vad händer, Samuel? Datorn är klar, jag har gjort ett piss, men den är nice i alla fall. Okej, Strumen, vad tror du? Kommer datorn starta eller? Det här kan vara det sista vi ser av datorn innan vi lämnar in på Inet för att de ska få den att fungera. Okej, tre! Tre! Ja, vad fan, vi kör bara, vad fan! Händer något? Nej. Det händer ingenting! Vänta. Nej! Nu blir det tänka såhär. Nu kan det vara så att... Vänta, ska man inte hålla i den? Så första gången, tycker jag. Vad, är det inte andra Windows eller vadå? Åh nej! Eller vänta, vi kan testa och klicka. Det är ju en startknapp här. Ja, tryck där då. Åh nej. Åh hej! Funkar den? Nej. Jo, vänta, nu! Nu startar den! Här. Nej! Vänta, punkta Win. Kom igen. Alltså, chatten bara... Alltså, men lysen här uppe också. Visa dig skärm. Men nu. Vadå? Ja, nu lyser en blått skärm i kila. Ja. Nej! Nej! Kom igen. Så jävla lycklig. Nej! Här har vi den! Nej! Datorn lever. Alltså, kolla hur fin den är. Ser du? Det är det här jag menar, kolla. Allting är så här i samma färg. Ja. Ja, det är vi är klara med matchen, här har vi datorn. Åh, herregud, jag blev så jävla rädd när det inte hände någonting där. Alltså, jag ville bara pissa på datorn typ. Folk säger såhär, vad fan den funkar. Besvikna. Folk är besvikna på att vi har lyckats. Ja, sen vet vi ett gäng idioter som lyckas datorn liksom. Kolla, du är redan inne på datorn. Okay. Det här tog fucking 0 sekunder. 0 sekunder. Okej, vi är klara med datorn nu. Det enda som är fel nu är att man kan inte starta datorn på startknappen. Vi måste starta den på en går knapp att där av. Inne. Det går att stänga av, men vi har säkert kopplat fel start och stänga av typ. Ja, den är så vacker alltså. Det är så vackert. Alltså, oh my god. Den här datorn är fucking... Oh my god, vad sjukt den är där. Alltså, kolla, sen kan du ju så här konfigurera ROG-grejerna. Ja. Det här är next level. Nej, fy fan vad snyggt. Det kommer...